Nu har det gått några dagar sedan de första gången satt i grupp och skrev text tillsammans, och nu känner de varandra lite bättre. Och nu idag, sista dagen på kursveckan här på Skrietos, så har de fått till uppgift att sätta musik, tonsätta det de har skrivit. Och vi ska höra lite grann hur det känns för dem, hur långt de har kommit i sitt låtskrivande. Hej på er, får jag störa er lite här? Nu har det gått några dagar. Hur känns det och hur har det gått att skriva tillsammans? Hur har det varit, Lotta? Jag tycker det har varit kul. Man har fått mer idéer och lite nya tankar hur man kan göra. Ja. Vad känner du, Svin? Tror du att du som inte har skrivit så mycket låtar tidigare, tror du att du skulle ha skrivit om du suttit själv? Om jag hade skrivit nu? Om jag hade suttit själv? Ja. Nej, det hade jag inte gjort. Nej, det är den här gruppgrejen som är grejen. Jag är väldigt trögstartad varje gång vi börjar, men efter ett tag så blir man så här, så vill man bara börja och göra. Ja, det känns bra, ni har ju fått ihop låten färdigt, eller hur? Mm. Ja. Vi ska få höra lite mer sen vad ni har fått till här då. Men fortsätt jobba på. Nu ska jag kolla lite grann hur det har gått för den här gruppen som har skrivit text på svenska, som många tyckte var lite svårt här. Vi ska se. Tjena på er, får jag störa er lite här? Hur har det gått med er annan låt? Hur har det varit att skriva i grupp? Jag kan tycka att vi satt fast lite grann förra gången vi gjorde, när vi började med texten. Men det känns som att det verkligen lossnat när vi började jobba med melodin. Ja, vad kul. Miriam, vad säger du då? Jo, men jag håller med Ebba. Det är liksom, jag tror att det är många viljor som ska fram också. Och alla ska få sin del. Och, jag tycker vi är ödmjuka allihopa, så det går bra. Ja, men vad härligt. Det känns som att ni har kommit. Nu känner ni varandra ganska bra också. Ja, men vi kan det göra det. Lite lättare att jobba då också. Men har det varit bra, tycker ni, att få testa att jobba i grupp? Ja, lärorikt. Ja. Precis. Jag har alltid svårt att samarbeta, så det är bra att öva på det. Ja, vad kul. Vi ska få höra sen lite hur det blev. Jag är nyfiken. Mm. Ja. Vi med.